Det är alldeles för enkelt och nu är det Umeå som spelar kast försvar. Han gör sina två första poäng. Bailey! Sjukt bra utifrån. Det är lite avigt ut som jag sa. Som syndar försvarsmässigt den gången. Snabbt avslut. Sätter det, faulas av Dunston. In bollen till Gilmour som hade position på Jemane. Så spelar vi en mot den igen när den här gången går i vägen. Och det är Bailey som stoppar i dem där. Gått på University of California kan jag säga. Då är man inte vilken lallare som helst när det gäller järnkontoret. Bailey, en tuff trea. Han dribblar mycket, mycket här. Går hela vägen. Hon får inte i bollen men han tar den offensiva returen. Och då kämpar han verkligen i två poäng. Han blockade i alla fall av Bailey Litex 67 då med Borås i ledning mot Köping. Bailey fortsätter att utmana och spela en mot en och lyckas göra två nya poäng.